välkomna. Den här veckans program ska bli ett litet jungle och breakbeat och drum and bass special, hade jag tänkt. Så därför säger jag välkommen till min ärade gäst DJ Crazy, som är här och ska berätta lite grann om sin verksamhet, som bland annat innefattar att promota den här typen av musik i Sverige. Kan du berätta lite om det? Jag är DJ och på DJ ett tag här i Sverige och i Stockholm, och funnit ett stort intresse för den här musiken och har kontaktnät med England där musiken kommer ifrån. Jag försöker göra det bästa genom att få hit liveakter och DJs och skiv. Och du har alltså, du är inblandad i en klubb också. Stämmer bra, Fast Food, där vi har haft bland annat Doc Scott som gäst. Ja. Från England. Okej, okay. Du hjälper till att producera lite grann åt svenska artister också. Ja, man börjar få in möjligheten att remixa den här musiken. Göra drum and bass remixar på svensk musik. Mm. Vad är det vi lyssnar på för någonting? Det här är DJ Seba från Peanut Planet. Vi ska träffa honom lite senare, kan jag tillägga också. Det här är en dubplate som jag pressat själv. Det är någonting som inte är släppt. Och det är lite genren inom den här musiken. Inom dansmusik, att ligga steget före med låtar. Ja, en dubplate. Vad skulle du översätta det med? En form av testpress gjord på en metallskiva med plastöverdrag. Mm. Som gör det möjligt att spela från en skitallrik. Okej. Nu ska vi se första videon för ikväll, och det är Original Natta. One day some of the kids from the neighborhood carried my mother's groceries all the way home. You know why? It was out of respect for that. No near man, the original Natta, turkey in a neck jig. You can't put your like the shy effects. And when we come with murderation, all original gangsta man. Here when we tell them now, you hear me coming to imitate, originate because we originate. All right, mate, now what you doing, mate? Here when we tell them coming to about gears, I'm gonna stop that. What do we tell them, boy? Watch this. Big in a jungle. We tell everybody, what's it now, man? Me at the nutter, original man, my nutter. Kill up any DJ on the corner. Where we tell you, Raymond, I'm a rude boy, man.
Där hade vi alltså Original Natta. Skulle du kalla det här för Jungle Crazy? Det kan man säga. Det är mer djungel, ja, ragga djungel då. Idag om du använder mer experimentella ljud så kallas det för ragga techno. Okej, ragga techno. Jag vet att du står här på tallriken med ursprunget till den här låten. Det är en breakbeat-klassiker då som kommer ifrån just en sån här platta då som heter Ultimate Breaks and Beats, som är lite av historien till den här musiken. Kan du lyssna på det här sen? 70-tal? 71, något sånt här. Väldigt tidigt. Okej, ska du avslöja nu då? Ja. 45 varv. Ja, där känner man ju igen. Men du, om vi skulle återgå till den diskussionen med jungle och olika varianter och hybrider och bastarder och sånt där. Vad är det för skillnad på drum and bass och breakbeat och jungle? Kan du utreda det nu? Jungle är i sin form i början. Det är lite hårdare. Mm. Ragga betonat så som det börjar. Mycket rap i också sådär. Ja, en del. Ja. Och sen har det fått namn drum and bass av massmedia framförallt. Mm. Men det är ju som säger en utveckling som sker. Att ja. Från första början så kallades det breakbeat och det är det man bör kalla det. Bara för att göra det enkelt för sig. Ja. Okej. Okay. Det är väl det Goldie också håller på med, för nu ska vi titta på honom.